Välkomna! I det här klippet ska vi ta och kolla på avknoppningar. Och framförallt, kan man göra en överavkastning genom att investera i avknoppningar? Om vi börjar med att hoppa in på vad är en avknoppning ja då är det ju enkelt förklarat när ett bolag knoppar av en verksamhet till att bilda ett eget aktiebolag. Oftast är det så att man startar nya affärsverksamheter eller man kanske har förvärvat med åren och sedan har de mognat, är redo att stå på egna ben och varför man gör det här är ju ofta för att man vill försöka framhäva värden, skapa aktieägarvärden. Bolaget, den här verksamhetsdelen, om den står på egna ben, ja då kanske den kan få upp innovationskraften, kanske kan attrahera lite nya kunder, helt enkelt skapa mer värden för oss som aktieägare. Och Det har varit en hel del avknoppningar under de senaste åren. Här har jag sammanställt dem som har varit sedan 2010. Och Det här är då alltså avknoppningar där lex ASEA är tillämpligt. Alltså när det är skattefria avknoppningar. Så att inte att förväxla med när typ investmentbolag delar ut sina intressebolag, utan det här är alltså när affärsområden knoppas av till egna bolag. Och Vanligtvis så är det ju liksom en del av bolaget som knoppas av. Och, men sen finns det ju vissa undantag givetvis. SCA var ett sådant där man delade ut SCT 2017. Där SCT stod för typ 80 procent av hela moderbolaget. Så att då blev ju SCT avknoppningen den större delen efter. Men annars så är det ju vanligt att det är en liten affärsverksamhet som man knoppar av till ett nytt bolag. Och ett gäng har det varit, men frågan är ju då hur har det gått? Om vi tar och kollar på just de här avknoppningarna och sen ser hur de har avkastat. Först då en börsmånad, alltså inte en kalendermånad utan ungefär 23 börsdagar är vad det går på en månad. Så att hur har aktien utvecklat sig 23 dagar då efter att den började handlas? Sen så hur den utvecklat sig ett halvår efter börshalvår och sen hur den utvecklat sig två börsår senare. Vi ser ju att varje... De flesta är ju faktiskt gröna, alltså att det har varit en positiv avkastning. Och när vi summerar ihop genomsnittsavkastningen så är ju den faktiskt väldigt lovande. En börsmånad senare så har aktien oftast, då, eller genomsnitt stigit med 5%. Två börsår senare en avkastning på 70%. Att jämföra då med OMXS30 inklusive utdelning som då från samma datum varje enskild aktie börjar handlas två börsår senare så har det i snitt stigit 15%. Med andra ord avknoppningar har ju faktiskt överavkastat mot Stockholmsbörsen. Och jag kollade även på moderbolagen, hur de har utvecklat sig och likt även där ser vi en överavkastning mot då faktiskt index. Vill du grotta dig ner lite mer så se till att kika in på Nordnet-bloggen. Där har jag samlat all den här datan och då kan du läsa den i lugn och ro och se varje enskilt bolag och avknoppning. Men generellt sett så har det varit en positiv avkastning. Det är några enstaka här som är röda givetvis, men sen två börsår senare så är de flesta positivt och nästan alla har ju faktiskt slagit börsen. Så det är ganska intressant och veta och det här då alltså att man försöker få fram värden är ju faktiskt en viss sanning. Nu har ju de här bolagen uppenbarligen lyckats hitta lite värden och faktiskt gett mer avkastning till sina aktieägare. Vill du förkovra dig? Som sagt, kolla in Nordnet bloggen i klip eller i länken här nedan så hittar du all den här datan och lite mer utförlig förklaring. Nu är jag nyfiken på hur använder du det här? När du får avknoppningar? Säljer du av dem eller behåller du dem? Och framför allt letar du nya aktier som kanske potentiellt kan göra en avknoppning framöver? Dela gärna i kommentarsfältet nedan. Det är alltid kul att höra hur du som investerare faktiskt agerar med den här informationen. Jag säger tack för mig och önskar lycka till med avknoppningsinvesteringarna.